Ja, välkommen Lars Backström från Västtrafik. Just det. VD. Ja, sen många år nu. Just det. Det var ju så att regeringen pausade ju utbyggnaden, eller projekteringen ska vi säga, utav järnvägen mellan Göteborg och Borås med en station på Landvetter flygplats. Det här var trots att projektet har pågått i 8 år och att man har lagt ungefär 1 miljard i projekteringspengar redan. Vad var din tanke när du fick den nyheten till dig strax före jul? Ja, men det var väl lika förfärligt eller bedrövligt som väntat nästan, med tanke på att de hade gärna varslat för det en tid innan. Mm. Men jag tycker också det pekar på en beslutskramp eller ångest vad gäller stora infrastruktursatsningar i Sverige. Om inte det här västsvenska paketet hade kommit till stånd, som gick ju ganska egentligen snabbt, hade vi fått de här välbehövliga investeringarna nu. Och det tycker jag är beklagligt att det blir ryckigt, det blir kortsiktigt och lite av ett dråpslag skulle jag vilja säga för Västsverige, med det tredje största pendlingsstråket i Sverige. Alla känner inte till det, men varför behövs det en ny järnväg mellan Göteborg och Borås? Ja, man har någon gång åkt på den. Och man behöver inte ha åkt med lokföraren som jag har gjort vid ett tillfälle, utan man kan uppleva den. Och man kan också fråga sig varför de som åker där, oftast från Borås, kliver av i Mölnlycke. Det är för att det tar alldeles för lång tid. Det går på ett enkelspår som jag vet inte när det är byggt, men om man åker med och tittar på det så skulle man kunna tänka att det måste vara byggt någonstans på 1800-talet och på 1900-talet, så som det ser ut. Det är ju helt rätt ute, det är faktiskt. Ja, det är så. Ja. Och man åker där och sen så åker man på riksväg 40 och inser hur mycket trafik det är, så är det lätt att dra liksom slutsatsen hur alltså bristen på konkurrenskraften på tåg och egentligen hållbart resande. Men också visa på potentialen. Vi har 20% marknadsandel. Men vi har ingen bra alternativ att leverera. Det är en katastrof, skulle jag säga, den järnvägen. Ja, jag har förstått att det är inte i princip några resenärer som pendlar hela sträckan Borås-Göteborg. Utan då är det hundabussen man behöver använda i så fall. Ja, den så kallade restidskvoten då, man mäter hur långt det tar med bil visar vi att åka tåg då, den blir alldeles för hög. Så då blir den inte attraktiv. Nej. Men vi har ju andra exempel när vi har fått järnväg där vi har kunnat också flyttat över resor för bil, för att märka att det går mycket snabbare. Men här har vi stått och stampat. Jag pratade med Trafikverket för inte så länge sedan. Jag tror de sa att den här sträckan har hållit på och pratats om och utrett sedan någonstans mitten på 80-talet. Och det är tredje största pendlingssträckan i Sverige. Ja, så är det. Hela den pendlingssträckan då. Ja. Alltså inte bara Borås-Göteborg, utan det som är emellan också. Och du, när vi träffades här lite tidigare, så sa du att det är en nackdel med den här typen av planeringen, förutom att det tar lång tid, det är en ryckighet i beslut, det är också att man grundar besluten ibland på felaktiga grunder, eller så man fattar beslut på felaktiga grunder, det vill säga man underskattar oftast överflyttning utav resenärer till tåg. Ja. Och det har ni goda exempel på, kan jag tänka mig, till exempel Trollhätteutbyggnaden. Ja, det har vi, absolut. Nu är inte jag en expert på samhällsekonomiska kalkyler, men jag tror att om man går tillbaka och tittar på, jag tror att Västra stambanan byggdes på 8 år eller någonting. Jag tror inte man utredde den utan att veta nu då jättemånga år. Och den var, tror jag, ett väldigt bra exempel på en viljestyrd planering. Vi behöver knyta ihop 2 stora städer med och så byggde man dubbelspår direkt. Det är ganska fascinerande faktiskt när man tänker tillbaka på det. Nu tenderar, tycker jag, att de här större infrastrukturprojekten blir väldigt prognosstyrda. Det vill säga att man känner från beslutsfattande håll att måste ha liksom fakta huruvida en sån här investering är samhällsekonomiskt lönsam. Och då använder Trafikverket sig av kalkyler som jag inte har någon större insikt i, men jag vet så pass mycket att de inte tar hänsyn till vissa dynamiska effekter. Och tittar man tillbaka i tiden så
så underskattar de precis det du var inne på, det vill säga överflyttningen från bil till tåg. Men de överskattar också bilens utveckling. Mm. Så skulle man våga titta på det på ett lite annat sätt, så kan det ju vara så att man skulle komma fram till andra slutsatser. Jag kan tänka mig att det är en ingrediens i den här, som jag kan uppleva, lite ångesten eller krampen i att fatta de här besluten. Nu kanske det inte är rättvist att jämföra med Tyskland, Frankrike, Italien och Spanien, så som har haft höghastighetsjärnväg i 30-40 år. Det är större länder och större städer. Mm. Men någonstans är det också ett uttryck för att man vill satsa på landet, och det här är viktigt. Sverige behöver mer järnväg. Mm. Vi kommer ha jätteutmaningar på Västra stambanan. Mm. Framöver. Mm. För det ska ju underhållas samtidigt som vi har en avreglerad marknad där vi kör mer och fler tåg, fler och fler aktörer. Den ekvationen går inte ihop. Nej. Nej, och sen apropå det här med diskussionen om samhällsekonomiska kalkyler, det är ju, vi ska säga det för de som inte är insatta, det är ett beräkningssätt som Trafikverket använder, mm, som är ur ett nationalekonomiskt perspektiv där man mäter nyttan kontra kostnaden som det här investeringen kostar. Ja. Och då kan det ju oftast bli så att, och då, så är det med de flesta stora, ska vi säga, infrastrukturprojekt i hela Sverige, inte bara här i Västsverige, att de oftast hamnar på minus. Mm. Och då är det lätt för en politiker eller en beslutsfattare att säga att ja, men det här är inte ekonomiskt försvarbart, alltså säger jag nej. Ja, precis. Mm. Eller tvärtom, det är också svårt att försvara någonting där man samtidigt har en kalkyl som står på minus. Jag tror att Sverige hade gynnats av att prata mer om vad som finns i de här kalkylerna, vad de tar hänsyn till, men framförallt vad de kanske inte tar hänsyn till, eller gång på gång underskattar och överskattar. Mm. Sen är det spännande, tycker jag personligen, att vi har ju en Sveriges näst största flygplats som också, ja, ligger på sträckan, mm, som utveckla sitt omland, så att säga, vilket gör att ju fler resenärer som kan lockas till Landvetter, desto fler direktlinjer blir det ju sen ut i världen. Och det här tror jag, den effekten finns inte heller förmodligen med i några kalkyler som Trafikverket. Nej, utan att veta så skulle jag tro att den inte tas med. Det tas ju inte med heller att vi tänker mer på liksom vårt miljömedvetande ökar. Nu tycker man ofta att man är miljövetande om man kör en elbil också, vilket man är, även om man tar upp lika mycket stor plats. Men den här typen av faktorer, det finns inte med. Nej. Och sen har vi ju då kopplingen till Västlänken, där en väldigt viktig liksom uppsida med den då tenderar att inte bli av. Nej, nu får vi väl se vad det här nya utredningsuppdraget ska visa på. Och de säger ju i alla fall i sin kommuniké där att det ska inte äventyra trafikstart. Men man får ju tänka på att den trafikstarten är 2037. Mm. När jag började här så var det lite andra tongångar. Då tror jag man pratade typ 2025, 2026. Nu är det här länge sedan, för jag har varit med. Men det har ju hela tiden flyttats fram. Ja. Flyttats fram. Jag måste ändå fråga. 100-bussen är ju det sättet som man nu pendlar mellan, ja, Göteborg och Borås. Mm. Kan ni köra fler 100-bussar? Nej, ja, alltså, teoretiskt skulle vi kunna göra det, men när vi kommer hit till Göteborg så skulle vi inte få plats. Vi skulle behöva köra, om man skulle få till en järnväg där och kunna köra med de tågen vi har, motsvarande kapacitet, så tror jag vi skulle behöva köra en 100-buss vart 90:e sekund. Mm. Och då kan du tänka dig hur trafiksituationen, det går inte. Vad hoppas du nu om framtiden kring den här frågan? Jag vet inte hur mycket jag vågar hoppas. Jag vet inte vad som ligger i det här uppdraget. Men jag bävar för att det kommer fortsätta liksom skjutas på, och vi kommer se en oerhört tuff situation på de andra banorna, framförallt Västra stambanan. Och det kommer att hämma våra transportpolitiska mål. Mm. Det kommer hämma våra kunder. Mm. Det är tveklöst. Mm. Så. Stort tack, Lars Backström, vd för Västtrafik. Nu ska vi ta oss till ett av våra medlemsföretag, Gina Tricot. De la sitt huvudkontor precis vid Resecentrum i Borås för att de hade många arbetspendlare från Göteborg.